Om jag ska sammanfatta läget i ekonomin så kan man ju säga att det är en dyster bild som vi ser. Vi går inte bara bokstavligt talat mot vinter, utan även svensk ekonomi går mot en rätt bister vinter. Hur kallt och bistert det kommer att bli, det vet vi inte exakt ännu. Men prognoserna har som sagt skrivits ner på flera områden och skrivits upp när det gäller inflation. För oss och för mig är det ju viktigt att finanspolitiken i det här läget är väl avvägd. Så att finanspolitiken inte spär på inflation. Inflationen är ju väldigt hög. Den är hög i Sverige, den är hög i omvärlden. Jag tror att nu klockan 11 kommer nya siffror också från Eurostat. Men den är väldigt, väldigt hög. I Sverige så uppgick den i september till 9,7. I euroområdet 9,9. Och vi har pratat om den höga inflationen under ett bra tag nu. Och orsaken till att den är hög är ju såklart, orsakerna är flera. Ett handlar om utbudsstörningar som fortfarande inte har rättat till sig efter pandemin. Många leveranskedjor som har haft problem och fortfarande har det. En annan del är självklart de höga energipriserna. Energipriserna är ju en faktor som driver upp inflationen, och lägger man där till kriget i Ukraina och problem med liksom allt ifrån konstgödsel och vete. Så allt det här driver också upp livsmedelspriserna, och energipriserna i sig driver upp livsmedelspriser och andra priser. Dessutom har vi haft en väldigt stark efterfrågan i svensk ekonomi. Under pandemin så var ju politiken, den samlade både penning- och finanspolitiken, stöttande för ekonomin, vilket också påverkar efterfrågan. Även då svensk ekonomi bedöms vara en lågkonjunktur, den gröna. Om ni ser skillnaden på grönt och blått här, inte helt klockrent kanske. Men i Harpsundsprognosen, augustiprognosen, så har ju då aktiviteten i svensk ekonomi väntats att sjunka och minska ännu mer. Och Sverige går in i lågkonjunktur, och hur djup den blir, hur lång den blir, är svårt att veta. Men det här är den bästa prognosen för tillfället.